Man ser en kniv. Och sen dina ögon. När de spärras upp. När du får syn på kniven. Och han har dragit fram den från under sin... han har på sig som en sån här, en lång vit klänning. Och det är en lång man. Det är en lång, mörkhyad man. Och nu använder han kniven. Han använder kniven. Och han snittar upp plasten runt sin croissant, stoppar croissanten i munnen och han stoppar kniven i den här stolsfickan framför honom. Och nu vill du skrika. Du ska dö ikväll. Du vet det, va? Ta alla mina pengar. De här tanghästarna, de är värda en miljon. Där. Jag är värd säkert 300 000. Vad sa du för någonting? Skola mig. Sa du det? Ha? Ah! Sa du det? Fråga, sa du det? Vi är inne på poliserna. Rövknullar ni varandras kompisar också? Och inte bara varandra? Pressar ni honom på pengar och så vägrar han betala och då dödar ni honom. Är det därför du är så rädd för att snacka? Så är det förstås. Du tror att de ska döda dig också. Du försöker vara tuff, Lillis, men du är en liten feg jävla stackare, vet du? Om jag visste vem som sprängde Bobo, tror du att jag skulle säga det till dig då? Det där ligger på SOS bord, inte vårt. Ja, vadå, så att kriminella ligger till ägna på ett bord? Det är snyggt. Alltså, vad fan, han är ju för fan... Nu är det så att vi har en säkerhetszon som vi måste stå bakom. En säkerhetszon? Han kanske inte ser så farlig ut, men han har gjort sig skyldig till brott. Vet, allvarliga brott med knivar. Han har viftat med gravat knivar inblandat. Alltså, vi... Hej. Nu, vad heter du? Bernt. Okej, Bernt. Menar du på allvar, Bernt, att vi ska tvingas ha en jävla potentiell mördare i vårt hem? Bara för att SOS har begått ett misstag. Det är därför ni tar med SOS. Sven, kom nu. Kom nu. Fan. Du, det är ert fel om jag blir våldtagen. Jävla idiot. Jag säger bara att den här sista gången så behövs inte alla ombord. Sista? För mig är det här den sista gången. Vi förlorade. Vi alla förlorade. Frans! Och en kirurg i släkten. Det blir fint det. Fast jag ska ju bli författare. Vad ska du skriva då? Som Strindberg. Han var ju galen. Nej. Han var narkoman. Men Mats, lägg av. Men han var ju det. Har du läst om Strindberg i skolan? Nej. Men du ska skriva som honom. Ja. Sluta, vad taskig du är. Hejdå. Hejdå. Vi ses på söndag. Mm. Hejdå. Hejdå. Du är en hora. Det är inte som du tror. Det är inte kärlek. Men för fan, kom igen. Jag älskar ju dig.
Du är så jävla snuskig, vet du det? Fan. Fan, Anna. Hej, det är Per. Det är Pontus. Jag skulle bara vilja be om ursäkt för att vi ringde dig i somras och för allt som hände när vi gick i skolan. Ja, visst, jag förstår det. Jag ville bara säga det. Okej. Okay. Ja. Hej. Hej. Du, jag skulle vilja ha telefonnummer till en Lars Henriksson i Åle. Han är rektor. Ja, men det är ju det jag säger. Ja, ja, men det är du som ställer kraven. Ja, men jag har inte bett om att vara speciell. Ja, men det är du som vill se mig som en lyckad lärare. Jag kan inte vara det. Du får sluta ställa krav på mig. Men vad fan, lyssna på vad jag säger. Det enda jag ber dig om är att du ska sluta ställa krav på mig. Vad fan, men hör du inte vad jag säger? Okej, men om du skiter och lyssnar på mig, då kan du dra till helvete, fattar du det? Du kan ta den här jävla skolan med dig också, fattar du? Dra till helvete, din jävel. Tack för att du kom. Eller tack för att du lyssnade.